ännu inte har gjort er 14:e skiva kan jag säga att det är att det kommer med stor ödmjukhet, och det är många jag vill tacka på den här skivan. Det är framförallt då Jocke Berg och Martin Sköld. Jag tog kontakt med Jocke för ungefär ett år sedan och han sa ja på en gång att det ska vi göra. Vi satte igång ganska snabbt också. Det var tur att han inte hade så himla mycket att göra precis som jag. Och han i sin tur hör av sig till Martin Sköld efter ett tag när vi hade spelat in ett par låtar. Då kom Martin med. Ja, de har producerat. Det har gått till så egentligen att från början åtminstone så skrev jag låtarna i Oslo, spelade in dem, hyrde in på en studio i Oslo, skickade till Stockholm, till Jocke och Martin, och så fick de liksom fria händer att göra vad de ville med dem. Så de fick alltså sång och gitarr. Och tillbaks så kom ett helt arrangemang med lite chockartat först, men väldigt, väldigt fint. Det har varit väldigt kul samarbete. Sen har jag också spelat in en del i Jocke studio här i Stockholm och sådär. Men så är det Sandra Widman som jag känner till som mitt band. Hon är med väldigt mycket. Har tagit en stor roll här. Väldigt, väldigt fint. Och sen är det min norska kollega Erne Ropsta. Han spelar piano på en låt. Den är bra. Joel Kiviaho spelar marschvirvel på något som verkligen är bra. Och sen är det Michael Hartung har spelat in mina grejer i Oslo, de som jag har gjort där. Och så har Jocke och Martin spelat in det vi har gjort i Stockholm. Och så är det Erik Arvinder har gjort stråkar, alltså stråkar arrangemang. På en låt som heter Gärna lite till, det är nummer 8. Kan du lyssna lite extra, det är väldigt, väldigt känsliga, fina stråkar som Willem Bleeker har spelat in. Och sen har vi skickat alltihop till Mikael Ilbert i Berlin, i Hansa-studion, där en gammal otroligt klassisk studio. Han har mixat hela skivan, fantastiskt fint. Björn Engelman som sitter ganska nära här på Sankt Eriksplan har mastrat skivan. Henrik Walse har gjort omslaget, väldigt fint. Anders Tessing har tagit bilderna till skivan, väldigt, väldigt fint. Honom har jag känt ganska länge, men vi har inte jobbat så mycket ihop, men det var väldigt kul. Och så vill jag tacka United Stage förstås, som ger ut skivan och som jag har haft ett 24-årigt samarbete med. Lisse och Anders Lakens och Kraus och Tony Harry. Ja, det var väl egentligen det. Det vore kul om ni inte bara spelar in alltihop och lägger ut på YouTube. Det är en vecka kvar innan skivan kommer. Det är lite kul om den hemligheten får stanna. Såklart. Så med det, god lyssning. Tack för att ni är här och vi ses efteråt. Okay.